Hej! Hur är det med dig, lilla vän? Hur är det med mig? Du känner inte ens mig. Du ska inte fråga något sånt. Jag vet nog mer om dig än du tror. Varje gång på min årliga promenad så har jag sett dig sitta här ensam. Det du behöver är att söka hjälp. Ja, hallå? Bussen? Ja, jag kan inte prata nu. Jag vet inte. Hejdå. Adjö och ta vara på din dag.